Tommy Körbergs nya efternamn, orsaken bakom plötsliga bytet, låg illa till. Tommy Körberg firar hela 50 år som artist och är ett välkänt namn för de allra flesta i Sverige. Men faktum är att Tommy Körberg var nära på att heta något helt annat. Tommy Körberg, 76, firar i år 50 år, ett halvt sekel, som artist. De gör han genom att ge sig ut på turné med föreställningen Grand Finale som hade premiär i början av juli. Egentligen skulle han ha begett sig ut på vägarna redan förra sommaren, men han stoppades av en allvarlig sjukdom. Något som hans fru Charlotte Nilsson har berättat om. I sin föreställning sammanfattar han sin musikaliska karriär, och där finns det ju verkligen mycket att rymma. Han har ju bland annat vunnit Melodifestivalen med Ljud i min vän och Stad i ljus, låtar som går varmt än idag. Punkt skådespelat i Ronja Rövardotter och haft roller i stora musikaler som Sound of Music och Chess har han också hunnit med. Därför bytte Tommy Körberg efternamn. Ja, Tommy Körberg är verkligen ett välkänt namn för de flesta i vårt avlånga land. Men sanningen är att han inte alltid har hetat Körberg. Från början hette han nämligen Turesson. Det här har Tommy tidigare berättat om i en intervju med Aftonbladet. Tommy växte upp i Uppland och Stockholm, men föddes i Norrland. Jag föddes i Skellefteå under dramatiska förhållanden. Jag blev nödöpt som det hette då, eftersom min mamma låg illa till. Sedan hamnade jag i fosterhem mina första 2 år. Jag hämtades hem och bodde hos mormor och morfar tills mamma levde under lite mer ordnade förhållanden, berättar Tommy till Aftonbladet och fortsätter. Jag hette först Turesson. Sedan blev jag adopterad av mammas nya man och fick namnet Körberg. Det var alltså Tommy Körbergs mammas dåvarande man, författaren Ingvar Körberg, som efternamnet kommer ifrån. Kändisarnas namnbyten. Det är fler kändisar än Tommy Körberg som har bytt efternamn genom åren. En av dem är Lars Winnerbäck, 48-minus han döptes nämligen till Lars Nilsson. Det har han berättat om i en intervju med Hallandsposten. Min pappa hette Nilsson. Sedan kom någon ny namnlag när jag var i 8-årsåldern så vi bytte till morsans namn Winnerbäck. Det känns lite roligare. Vi är inte så många som har det namnet. Jag, syran, morsan, farsan, mormor och min son. Bianca och Benjamin Ingrosso, 29 och 26, gick tidigare under dubbelefternamnet Wahlgren Ingrosso, men båda har valt att idag bara gå under det senare. När jag var liten var det bättre att heta Wahlgren. Då visste folk lite vem man var, de kunde relatera till familjen. Men idag är det kanske bättre att heta Ingrosso eftersom Swedish House Mafia är så stora, har Benjamin sagt i en intervju med Expressen. Även kändiskocken Taruk Taylor, 54, hade från början ett annat efternamn. Fram tills han var 12 år gammal hette han enbart Taruk Daoudi som var hans pappas efternamn, men i Sommar med Ernst berättade han om hur han kände en saknad efter också sin mammas namn. Då frågade jag om jag inte kunde få lov att heta Taylor också, och då ändrade jag till att heta Taruk Taylor Daoudi. Så då var både mamma och pappa presenterade i namnet.